Sådär, vi är på väg igen. Avsnitt 7 tror jag att det är nu. Vad håller du på med? Jag har öppnat upp på nytt ställe precis så. Ja, precis. Vi ska tillbaka dit och göra något. Just det, vi räddar den här hästen, som vi kallar den för. Ja, va? Vi räddar den här hästen. Jag får på det. Nej. Ja. Vad drar vidare? Man kollar om man kan göra någonting. Det kan jag faktiskt få lite med sådana grejer. Dit först. Det har inte varit. Ändå med en mat. Är det tjocka här nu? Fan, vilken mat. Herregud. Vad mat det då här? Det ska vara någon ny kompis eller någonting. Hur fan kommer dit då? Det är däremellan någonstans. Ja, vi drar vidare då. Jag tror det var något mer än det där. Kanske. Ja, ah, död du för, hallå. Vart är resten? Finns det mer? Jag ska ner, eller? Okej, hoppa upp där. Jag måste träffa den där. Han är skadad. Där, precis. Den är guldiga där. Nej, ja, det där ska vi använda sen. Jag har till cowboyhatten. Det ska den där specialen ha. En ska ha den som vi hade svårt att fånga förut. Okej, jag ska spränga den. Vilken till. Jäklar, hur många har vi som inte har några? Åh, det är många som helst inte har. Okej. Kör kavehatten, måste jag ha nästan ha va? Eller är det nästan roligast? Alltså. Masken gillar inte, det kostar för mycket pengar. Jag kör kavehatten, nu måste jag köra tycker jag. Tycker jag. Tre stycken va? Det var första hatten jag köpte. En kvar, vad ska den få då? Ska jag ha den andra hatten kanske då? Den där. Så gör vi. Så. Jajamän. Där är han. Nej, vänta. Vart är han? Att jag alltså fick hatten, specialen.
Vad är han då? Skala på. Där sitter han, va? Där, vänta, det är inte han heller. Ja. Där är vanliga cowboyhatten. Vart är du någonstans? Man, det syns inte så mycket hattar på dem, alltså, om man ska vara ärlig. Jag sitter där inne, ja. Jag sitter där inne i affären fortfarande. Kom ut härifrån. Jag drar. Jag kör här. Ja. Kommer. Okej. Ska det vara blåa alltså, markeringen. Ondska, vi sikte. Jag ska attackera, varsågod. Kan jag attackera flera samtidigt eller? Kan ni alla ihop eller vad kan jag attackera alla på samma? Jag tror den gör det faktiskt. Det var bra om du kunde attackera flera stycken samtidigt. Ja, faktiskt. Den kom länge. Här är jag precis. Åh, det smäller åt enkelt den där bomben. Här kommer vi få en till. Ja, vänta, den här jäken. Jag har svårt att se ljuset alltså. Siktet är vitt och det andra är vitt. Nu är inte du någon. Nu får vänta till nästa affär, hörru. Det var ju så ljust och fint förut. Slå han då, slå han! Fan, nej han! Det kan jag kommer jag sådär. Det är lite tänkare där, jag måste först kasta. Måste jag med mycket saker samtidigt. Det var inte så mycket där. Jag märker. Okej, de är skithögt upp. De är jättehögt upp. Okej. Ingen kan skjuta på heller, eller? Jag kan inte se. Jag måste dit upp, tror jag, först. Jag hoppar så här då. Det här är en sneaky variant. Tjena, tjena, välkommen! Det här var det så. Så ska jag vara dit över till andra sidan, antar jag. Hoppa, hoppa, hoppa. Skynda dig på. Det går fan fort alltså, jag hör att det tickar direkt. Ja, vänta då. Vad bra. Allt bra. Vad är den där då? Just det här masken. Man letar mask och sånt också. Man kan använda mask så ska man lösa gåtor och skit. En gåta så klarade inte jag av sist, men jag ska använda masken. Man använder masken bara ibland.
Det var jättesvårt verkligen. Jag fattade ingenting förrän de förklarade vad de skulle göra på YouTube. Det var jättesvårt. Jag låter liknande här nu alltså. Det lärde plinga till, hörde jag. Alltså, det kanske har någonting med det att göra. Jag vet inte hur, jag hörde bara en gång. Jag vet inte än. Fan, han kan inte komma upp dit. Jag vet inte, jag har inte kommit dit än. Jag tror det är längre upp där man ska göra lösa den gåta. Jag har inte kommit dit än. Så, jag skulle se. Först den då. Så, jag hoppar hit. Sen gäller det bara skönet så här då. Ta resten. Så. Upp där va. Åh, jävligt högt att hoppa alltså. Den här kommer inte jag på. Shit, hur ska jag då? Hoppar jag fel då? Titta, där är en sån här lundgrej. Det där, nu vrider den sig. Oh my god. Kommer inte hinna. Kommer den ner då eller? Jag var på håret. Okej, det är så här det ser ut när ondskan har varit. Så här har inte jag varit ännu. Det är det typ spelet går ut på också. Så går det bossfight och sådana grejer ibland. Ja, där är det en bossfight. Oj, den där ser inte rolig ut. Kan jag göra så här på dig? Gå igen. Okej, jag ska såra fel. Skjuts på den där. Och det är grejerna där. Fan, det gör jag. Mina, borde man hjälpa till? Hjälpa till dem? Brukar hjälpa till? Hur ska jag komma åt den då? Ah, det är svårt att sikta med joysticken alltså. Åja, oh, bra. Haha, vad fan. Ta den. Nu ska vi skjuta på den där. Hinner inte den, vad har jag gjort nu hinner? Ah, oh shit, den var ju jobbigt hittills. Det här är avsnitt 7 och jag har kört, jag vet inte många timmar, jag har kört 9-10 timmar kanske totalt. Var det där slutbossen på den här världen? Världen kanske, eller? Jag har inte varit mycket på den här världen. Alls mycket. Nej just det, jag ska ha tre relikar ska jag ha för att hjälpa typ. Låsa upp någon ny grej jag ska göra. Nu ska vi se. Kommer jag ner här? Kan jag komma ner på det? Där står ni och väntar på mig. Vad gör ni här? Ah, du är just bak. Tack där. Vi ska dit först antar jag, eller?
fingrar upp här och så jag kommer. Är det någonting? Ja, här är mitt bord. Ja. Ja, det var så bort. Jag får ner något nu. Mitt i någonting. Över här. Jag sprang dit sprang jag, sprang jag hit istället. Här. Plate working, so you should be able to activate this door. Another relic must be close. Where does this lead? The village heart. Energy flows from the mountain and gathers in a vast network of caves beneath the farmland. Adir and I found a way to collect and focus that energy. These caves were at the core of our work. Ska jag vidare med pusselspel? Inte. På något sätt. Jag ska öppna porten där borta. Ska vi göra något? Där är jag inte till. Så. Jag står här. Jag kan stå här. Lyser den där, den lyser upp där borta. Det är bara en kvar som saknas ju. Fan, det är ledigt den som är där borta. Ska jag så här då? Där är den, räcker den i port nu? Gör den fan av mig. Funkar den nu? Jag tror att det är så man ska göra bara. Jag tror det var mycket svårare. Precis att klara bara. Dålig takt på dem. Räcker det vägen bort eller? Det räcker inte. Måste du få dina? I can't go down there. Too much beauty broken and destroyed. Titta, det var så man ska göra. Jag tog att vrida på den där tror jag, för det var en jävla där också. Där är en faktiskt. Det stängs inte igen hoppas jag. Det kan ha varit den där också, jag var tvungen att vrida upp den också. Jävlar här. Ja, vilket träd. Ja.
Jag vet inte om jag stannar där faktiskt för idag. Eller för nu i alla fall. Men gillar ni så här typ av spel så... Den är inte tummen upp. Det kostar sagt var ingenting. Hjälper mig, så det vore tacksamt om man kan hjälpa mig. Så man kanske åtminstone får 3-4 visningar eller någonting på video. Ja, ha det bra. Tja.